Kör upp på E21, Epic Inventor, och det är nästan första gången jag kör det här. Ja, jag laddade ner det för inte så länge sedan, idag. Och jag ska göra en ny värld. Okej. Okej, jag ska ta Patrik. PP, robot name, Lego. Okej, great. Generating world, dropping rocks, making bla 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 bla. Injecting bacon. Okej. Next. Finish. Okej. Never. Okej. Hej min robot. My inventory. Enter. Så. Nu är jag stark. Okej, då ska jag hugga lite trä här. Så. Så ni bara vet, man behöver ingen pickaxe eller någonting på det här. Det enda du behöver är att hugga bara. Ja, behöver inget för att kunna hugga. Du kan hugga allting. Hopp. Oh shit, snake. Hårdja! Tack, min robot. Så. Behöver mycket wood. Ah, koppar. Stone. Okej, jag behöver mycket stone och trä. Sådär. Okej. Vad ska jag göra? Just det. Ska samla till en slangbella. Two stick crate. Okej. Nu har jag fyra. Okej. Ska jag gå tillbaka? Här. Okej, till sådana där ministenar. Okej, jag sätter på mig min tröja. Så. Okej, nu ska jag göra en slangbilla då. Behöver jag lite mer trä. Vänta här nu lite. En koppar. Okej. Okej, jag måste koppa saker här. Och andra saker. En bok. Hur gör jag en bok? Till papper. Crate. Så, nu har jag till papper. What the hell? Okej. Här någonstans ska boken vara. Där. Crate. En bok. Sådär. Okej, vad kan man göra med den här konstiga boken? Kan man verkligen inte kunna göra någonting? Skitdåligt. Stone. Nu måste jag tillbaka till mitt hus. Okej. Okay.
Okej, nu måste jag ta bort mitt hus här. Jag kommer sen köra en let's play online på det här. För jag kan inte så mycket om det här riktigt än. Okej, jag ska lägga ner huset. Där. Okej, men det var allt för det här den här gången. Vi ses nästa gång. Tut, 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 tut.